bort helt och hållet, inte prova helt och hållet, utan ta ner. De här svåra. Jo då. Ta det försiktigt. Ni får berätta till varandra vad ni ser också på den här saken. Eftersom vi har inte så mycket tid. Nu tycker jag ni två, låt Mikaela prova sin. Ser ni hur mycket ni har målat, ni var så vissa här. Så
Mycket vackert. Titta så vacker det här blev. Titta på det här. Det finns en del tomma ytor där, men det är bra. Man får andra mönster också. Jag vill prova. Åh, så ser det som en pumpa. Titta vilka snygga former vi hittar där. Vänta, får jag kolla? Jag vill göra en sån. Vet jag inte vilken som är min. Ja, ett litet stånd. Här är lilla.